Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video. Det här är ett spel som är inte speciellt nytt på marknaden på något sätt, men det är något spel som jag hade helt missat och som jag tänkte, det här är ju Lucasinho-spelet. Det heter Oh Sir, The Insult Simulator. Och det du går ut på är i princip att man ska dissa folk. Och ja, det här kan bli jävligt jävligt skoj, så jag ska testa det här spelet nu. Jag tror det kostar så här 29 spänn eller sånt där på PlayStation Store. Jag är jävligt taggad. Jag har inte sett något gameplay eller någonting på det här. Insult your computer. Ja, men det känner jag. Människor kan ju ta illa upp. Learn to insult. Men nej, det tycker jag att skojar de med mig. Av all den träning jag har fått, alltså ute på gatan, i mina områden liksom, all träning, det är klart att vi går in i instant argument. Okej. It's the first time you're taking part in an argument, isn't it? No. Nej, det blir inga jävla lektioner. Not really. Ah, vad få karaktärer man kan välja. Lovecraft. Okej. Okay. Albert. Jag menar, alltså, Mr. Shufflebottom, vilken jävla gud han är. It's John Shufflebottom here. Okej. Okay. Ja, vi tar väl honom. Ja. Var ska vi vara någonstans då? Ja, vi kör. Tåg. Kör på tåg. Är jag lite taggad? Excuse okay. me, I believe this is my seat. Ooh. Your seat? Does it have your name on it? Oh. I don't think so, but I have a ticket. Oh, du säger att jag inte har det. Ah, say. You don't look like a friend. Oh. Settle it. Okej, okay. Då ska man välja här någonting då, antar jag. You. This conversation, okay? You. We're born in a lumberjack. And det här kan ju spåra rätt totalt alltså. To be something. We're and bother me. Hur stannar man då? Conversation. Wanted to be some bloody minger. Alltså, det är inte en diss liksom, fan höjer dig. Va? Vad hände med min diss då? Ja, men jag vill ju, vad fan. Vänta. Men ja, man tyckte cirkel, okej, okay, men det vet jag. Your sister was born in. What? Your sister was born in your wife and looks like. What? F4? What? Everybody knows. Was born in your wife and looks like this place and farted on your father and everybody knows that. Det är ju sjukaste hela diss jag någon har dragit. Men okej, okay, jag ligger ju totalt efter nu. Herregud, hans diss var ju 10 gånger bättre än min. Okej. Okej. Your house. Okej. Okay. Your sense of style. Admires pictures of. Oh. Of your seat. Your sense of style was defeated by what? And your wife is. Nej, jag vill ogra mig. Nej. And your wife is. Nej, jag vill inte ta is. Oh, ja. And your wife is. Your house admires pictures of your seat and your wife is. Nej, jag hade den ju. Is stone dead. Defeated by. Okej, okay, vi tar om det här. Your face? Your mother? Okej, okay, okej, okay, nu kör vi. Your face worked with? Looks like a sad lemur. Your face worked with your seat? Vänta, vill du ha en nya sån här? Får man den? And det är ju sjukaste jag varit med om.
and acts like you. Kom då! Like a sad lemur and acts like you. Det är också så här helt oklart. Ja, för fan, bara fyra på den. Okej. Ja. Your father is... Your... is... puts on granny's clothing. And... it's scientifically proven. Your place is your seat. What? And the dead one still reads this place. Is your and the dead one steal Oi. Dreams in Relia? What? My what? Puts on granny's clothing and it's scientifically proven. Min var mycket bättre. Your face. This train, show me one. Looks like. The face acts like what? And smells off. Det är så jävla oklara grejer som händer just nu alltså. What? This train looks like a lumberjack and smells of a cider drinking chav. No, I mean, that was your face acts like your face acts it doesn't this your sister nu jävlar. Nej, det där vill jag. Your sister secretly adores. Nej, jag tar det. That can be cute. Your sister secretly adores this train. And changes into you. Snälla säg att du får det. Oh. And changes into you. Your sister secretly adores this train. What? Changes into you. Oh, det är typ 50 poäng här. 22! Your cousin's car was a hamster, and I have. Din kusins bil var en hamster och jag har bevis på det. Va? Your father sits next to. Your seat is you. Jag kan inte trycka på någonting. Jag råkar göra fel. Fan! Kommer jag torska matchen? I just wanted to see how it felt. I. Certainly was worth it. Oh, for. Get it. I won't sit where your filthy bottom was. Okej, det där var fruktansvärt jävla kul. Det han sa om att min syster Okej, ja. Jag vill fan ha revansch. Det var fan pisskul det här spelet ju. Vi tar någon annan karaktär. Maggie. Jävlar, hon kan dissa tror jag. She's seen things you people wouldn't believe. Flirted with two presidents. Okej. Kan bli rätt kul. Okej, vad ska vi ta då? Jag tar ketchup. I wish to complain about this parrot I purchased. Oi. The Norwegian Blue. What's wrong with it? It's dead, that's what's wrong with it. Okay. No, he's resting. They find X som ögon för fan, det kan bli död. Nu jävlar. Your mother. It's the queen. The queen, okay. Your mother is your house. The queen wanted to be Okay, I'm gonna be but we must not is your house. Three fine I'm gonna back me three wanted to be Your Whoa Hey Your sense of style ni jävlar was defeated by a cheese shop. Nej, det tog han.
a frightened schoolboy. And... Ja. Där kör vi då! Där kör vi på Pito! What? Ja, okej. Okay. Det här kan ju bli intressant. Oh! Your beloved auntie is a cheese shop. And doesn't like your sister, you commoner. Sjukaste jävla saker. 16! Sense of style was defeated by a frightened schoolboy and belongs in one of those cages. Åh fan bra dissan då. 9! Ey! Nu jävlar, your face. Nej, your country! Nej, your country! And your country kanske. And your country. Your face and your country were defeated by... a dead parrot. Ska vi ta den? Ja, vi köper den. Jag hade fan kunnat få något bättre, men våga inte. Your hat and communists don't like your mother. What? Sjuk sak att säga. Your hat and the communists don't like your mother. Oh my god. Your face and your country were defeated by a dead parrot. 10! Ska jag göra det? Oh, your mother. Oh, your husband. Okej. Okay. Nu jävlar. Doesn't like. Nej! Jag har ingenting att... The Hell's Granny's Gang. And... is old! Huh! Just det! Just det! Your mother acts like your country. Oh, what? Your father was in jail. And... can't exercise because of... Okej, varför? Okej, men jag måste ha mer kaffe! Can't exercise because of... it's very naughty! Nej! I know. Nej, åh nu! I can't exercise because of your son! You and my... Oh, vad för pedig där då? And we're born in your sister. Oh, never watched Star Wars. What? You admire pictures of your father and were born in your sister and never watched Star Wars. Oh, your father was in jail and can't exercise because of your son. Oh! Ah, stannar också. This bloody pet shop and your wife put on granny's clothes. Just det! Ta den! Your mother worked with what? Your house. Fan, det är 6 poäng för det! Post nude for... Det kan bli kul. The Nazis! and... Så tycker jag vi tar en kopp. I'm not finished, Beauty! Okej, det är fan bra. Okej, nu. Pose nude for the Nazis and have not finished puberty. Va? Your down and out! Was born in Sundog, which will make you die or go insane. What? Oh, jag blev det!
bloody parrot now. All right then, I will. I have plenty of them in the box. I want a live one or I'll be back to complain. Åh, oh, herregud, vilket jävla spel det här är ändå. Micro, poo. Fruktansvärt kul spel. Tycker ni borde testa, det kan säkert bli informat efter ett tag. Men att bara spela det här i typ 20 minuter som jag gjorde nu. En kvart 20 minuter. Fantastiskt jäkla kul. Jag tror att det finns på PlayStation Store, finns säkert på dator att ladda hem på Steam eller någonting. Om ni är sugna på det. Säg gärna vad ni tyckte om den här videon. Och glöm inte att gå in och prenumerera på min kanal och likea den för mer liknande content. Jag provar på lite olika saker, så får ni ha det så bra allihop. Ciao.